Ska vi se här vad Gävle kan hitta på. Bra skottläge. Skottet kommer i mål. Oj, oj, oj. Det är mål. Det är Måns Sundström som tappar bollen. Och Isak Rojas är den som får ta ansvar. Och han tar ju ansvar per omgående och skjuter ett lågt skott. Kan det bli något för Gävle? Ta sig runt. Fina ytor, bollen i mål. Oj, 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 oj. Rojas till Fernandes. Och där dyker väl Fajki upp och bort. Och kan trycka in den öppet mål. Gör det där jättebra. Hittar Fernandes där. Fernandes söker Rojas. Rojas tar emot. Skjuter i mål. Och Isak Rojas trycker in 3-0.